Thomas Wassberg, den mycket lovande skidlöparen, har redan bevisat att kombinationen håller, även med mycket stora pretensioner på både det ena och det andra. Han är en av Järpengymnasiets mönsterelever. Undervisningen, både den idrottsliga och den intellektuella, har sina avdelade intensivperioder. Under hösten är åtskillig tid avsatt för skidträning. Thomas Wassberg gör nu ett försök att som den yngste någonsin kvalificera sig till ett olympiskt stafettlag på skidor. I det läget får förstås läxböckerna vänta. Men när deras tid kommer, då är han på hugget igen med samma aptit som här. Ja, i den nya formen av nordisk kombination kan du gott hålla en slant på den här killen. Det tror jag.